Silencio, bitte! Festen man vet på. Okej. Nej, men det är jättekul att så många är här. En liten tanke från oss i styrelsen nu. Det är att vi vill tacka ett gäng med människor som har betytt väldigt mycket för oss under de här 10 åren. I och med att vi är en ganska så shoestring budget organisation så kommer vi dela ut ett antal diplom till de här människorna. Det är inte på något sätt, det är vårt sätt så att säga att markera att vi tycker att de har gjort ett fantastiskt bra jobb. De har hjälpt oss till var vi är idag och jag hoppas att de kommer fortsätta att hjälpa oss framöver. Alla är inte här, men jag kommer inte nämna dem i namn. Och sen så, de som är här får gärna komma och hämta sitt diplom. Så jag börjar med Göran Widham, som har suttit i styrelsen en längre stund. Han är tyvärr inte här. Och tillika Troel Songberg, som också suttit i styrelsen väldigt länge och gjort väldigt mycket för partiet. Sen har vi Henrik Brändén. Han ska vara här. Som det står på diplomet så är det ett stort tack för ett engagemang som förtroendevald för Piratpartiet i vårt arbete med att förändra världen. Det är det vi jobbar med. Glöm inte bort det. Nej, det tänker jag inte glömma bort och jag tänker fortsätta. För Piratpartiet är det enda parti som förstått vad som är framtidens frågor och inte grottar ner sig i 1900-talets politiska frågor utan som förstått att de stora avgörande frågorna för framtiden det är makten över informationen och att den makten måste ligga hos oss alla vanliga och enskilda människor varken hos säkerhetstjänster, hos storföretag eller i jättestora statliga organisationer. Så det ska vi fortsätta arbeta med. Ny partiledare snart. Sen vill jag tacka Malin Arnberg. Jag tror inte hon är här heller. Och även Mikael Holm. Som har suttit jättelänge i styrelsen och gjort extremt mycket jobb. En riktig tippa. Sen har vi C. Magnus Berglund. Som fortfarande sitter i styrelsen. Och har gjort så i väldigt många år tidigare. En av dem som faktiskt suttit längst i styrelsen. Och så har vi Nathalie Iritalo som också suttit i styrelsen och gjort ett jättebra jobb där. Så jag vill tacka jättemycket för det jobbet hon gjort. Vi har även Torbjörn Wester, en av dem som var anställda av partiet när vi hade möjlighet till det. Utan honom så hade vi säkerligen att det varit där vi är idag. Sen har vi Jakob Hallén som har varit vår revisor en längre stund. Han har gjort ett fantastiskt jobb och har koll på styrelsen och partiet i stort så att vi har skött oss. Vi har Annika Suki som har suttit i valberedningen för att ta fram människor som senare har blivit styrelseledamöter. Och andra givetvis. Och även Adam LT. Adam är väl här tror jag. Jag har hjälpt dig längre in i alla fall. Det tror jag. Han får vänta riktigt helt enkelt. Sen har vi Anders S. Lindbäck som också har jobbat otroligt länge i partiet. Och har tagit oss dit vi är idag. Väldigt engagerad människa. Sen har vi en kvinna som har gjort otroligt mycket, inte bara för Piratpartiet utan för Ung Pirat. Det är Elin Andersson. Var det där värdigheten också? Precis. Tack för förvarningen. Where's the fun in that? Vi ser att vi har en väldigt bra så här, arbetsrelation, ordförande, partiledare.
Nu smyger jag in här. Ja, och säger ett par grejer. Fire away. Ja. Som jag har varit aktiv i piratrörelsen i typ 4 år. Varit det kan man inte se på det kanske. Jag tror att det här är min cue. Alltså, nej, men aktiv i piratrörelsen i 4 år och sitter dessutom i Piratpartiets valberedning. Så det var också en stor ära att föreslå Magnus som ny partiledare för snart ett år sedan. Typ ett år sedan. No, halvår sedan. Ja. Det känns som att du har varit här allt. Tack. Nästa person är Jörgen Lindell. De flesta som varit i kontakt med honom har frågat tekniska frågor oftast. Han är verkligen våran ryggrad kan man säga vad gäller den tekniska delen. Allt ifrån mail till sms-utskick till våran plattform för att ha medlemsmöten. Och vi har även Tim Nordenfur som har varit med och jobbat mycket med just vår plattform för våra möten. Och det har även Jim Hansson gjort. Så det är någonting vi tackar för honom för. Och sen har vi även Gustav Tellberg. Jag vet inte om Gustav inte är här va? Nej. Synd, jag hoppas på den. Sen har vi också då en sån här motor i partiet som inte syns men som behöver absolut all credit som han kan få. Och det är Andreas Järnemalm, Ante. Har vi hjälpt Ante där inne också eller? Nej, jag tror att någon måste springa ner eller hämta upp honom. Ja, okej, just det, han är en sån här rökare. Ja, kan sparka på honom. Sen har vi också en annan människa som är otroligt mycket i skuggorna. Som också ser till att saker och ting funkar. Allt ifrån valsedelsutdelning till vår mötesplattform. Känd som MLG men heter också Johan Karlsson. Och trots det här att vi är en ideell förening eller ideell, vad säger man, att vi jobbar ideellt så läggs det väldigt mycket timmar och det är otroligt kul att se engagemanget. Vi har en organisationsstruktur som ska byggas och även tillsättas, så där kan jag direkt säga att om ni är intresserade så finns det platser för de som vill engagera sig mer i partiet. Och enklast att ta kontakt med vår partisekreterare Anton om ni har några sådana funderingar. Sen är det så att vi har det många undrar egentligen just nu är vart är vi på väg någonstans. Och jag tror att mot riksdagen. Ja, men hur? Alltså mot riksdagen har vi alltid, jag menar, Rick körde den enkla att 2006 så skulle det vara in i riksdagen, fixa till det som fel och sen lämna riksdagen. Och jag har fortfarande den planen. Det är bara det att det tog lite längre tid att komma in
Och jag misstänker att det kommer att ta lite längre att fixa saker till. Men oavsett så är det så att riksdagen ska vi komma in i. Och jag anser att vi har ett extremt intressant läge just nu. Dels med Island, som kommer skapa väldigt mycket publicitet runt själva organisationen. Och dels att vi kommer då förhoppningsvis också få in folk i Nederländerna och i Tjeckien, precis, jag var på väg dit, tack. Vilket gör att vi kommer få publicitet, vi kommer få ett mer engagemang ifrån journalister och så vidare. Vi kommer också synas mer, vilket gör att våra frågor kommer belysas mer. Så att om vi gör rätt saker vid rätt tidpunkt så kommer vi ha en möjlighet att ta oss in 2018. Men det kommer inte ske av sig självt, utan vi kommer vara tvungna till att jobba hårt allihopa som parti. Och framförallt jag kommer få jobba en hel del. Så att jag hoppas verkligen att jag kommer ha er bakom mig, för det är jag som är er röst utåt. Och tyvärr ett ansikte också, ni får acceptera det. Men det innebär i alla fall att jag kommer stå och berätta för alla andra vad ni tycker. Och det är liksom, det är min kärnpunkt i allting jag gör. Jag gör det inte för att jag vill säga saker, utan jag gör det för att ni vill säga saker. Och tillsammans så är vi en styrka och det som vi kan använda oss av. Så planen ligger ju nu lagd för 2016 nu då, på vägen ut. Vilket innebär Island. Och jag hoppas verkligen att alla som funderar på att någon gång åka till Island gör det i höst. Jag har bokat biljetter, 2000 spänn tur och tur för flyg, det är jättebra. Vi kommer vara en armé av pirater på Island. Vilket kommer innebära att de kommer få en otrolig kick och vi kommer lätt trycka dem över gränsen så att de kommer vara det största partiet när väl valnatten är klar. Och då kommer vi ha en fest, förhoppningsvis, tror jag. Det är min chansning i alla fall. Så att, kom gärna och delta i den här aktionen som vi kommer göra. För det kommer vara framförallt en otrolig lärdom för oss inför 2018. Hur man så att säga, driver en kampanj. Hur vi kan undvika de värsta minnen som de kommer gå på, som vi förhoppningsvis kommer hjälpa dem att gå runt. Och sedan 2017 så kommer som sagt Nederländerna, vilket gör att vi kommer kunna hjälpa dem också genom att åka ner till Nederländerna. Så vill ni någon åka till Nederländerna, gör det gärna våren 2017. Inget tvång på något sätt, men jag hoppas verkligen att ni känner er som en del av en internationell rörelse snarare än att ni är ensamma i världen, för det är ni verkligen inte. Utan vi är verkligen en stor familj. Vi bygger på samma principer. Jag var nere i Berlin här nu för någon månad sedan och vi pratar exakt samma termer, samma idéer, samma tankar, vilket gör att det är väldigt lätt att komma i kontakt med andra pirater. Nu vill jag bara att vi ska bli duktigare på att prata med icke-pirater och bättre på att få ut vårt ord, för att väldigt många håller med oss. Men väldigt få förstår vidden av det vi säger. Och det måste vi försöka lära oss att bli bättre på. Och det är en del av min utmaning också. För jag måste få liksom människor som inte förstår teknik att förstå teknik. Utan att förstå det. Om ni förstår. Anyway. Det är jättekul att ni är här. Nu ska inte jag hindra er mer från att köpa sprit i baren. Någon tänker ta livet av mig här, ser ut som. Så jag tackar för mig och jag hoppas verkligen att ni kommer få en fantastisk kväll ikväll. Så ses vi imorgon. Tack så mycket.